With a route that is globally flat, the sprinters' teams will be well motivated for a stage victory today. They should get a handle on the race in order to set a bunched finish in the streets of Nuit-Saint-Georges. Ja, hej och välkommen ska ni vara till min kanal. Och idag kör vi Tour de France och 23 då. Och det här är avsnitt 7. Nu ska vi försöka vinna då. Vi får se hur det kommer gå. Det är ett långt race. Sist gick det väl inte superbra för min karaktär, men med laget gick det ju bättre i alla fall. Ja, jag så avslutade vi på förra, så det är stage 2 utav... vad? 5. 2 utav 5. Hoppas ni tycker om den här lilla serien. Lite miniserie, men jag ser ju att ni gillar mest den här då. Det kan jag förstå. Det är roligt. Roligare än det här, men man måste variera lite så att det inte bara kommer ut ett samma spel. Så det här tycker jag är roligt. Så jag kommer lägga ut det. Så vill ni? Så jag kommer köpa Tour de France 4 när det kommer ut nästa år. I juni där. Så får vi se om det har hänt något. För det här är ju bara... Det är därför jag snabbspolar nästan varje race. Så att det går fortare. Och när man kommer närmare slutet, då saktar jag ner och kör kanske de sista kilometrarna. Och där, som man sa, det som står 3 minuter, det är de som ligger här. Det är bara 2 stycken som börjar tampa av nu. Eller typ av. Perfekt. Det är det vi vill veta. Another classified climb is in sight for the head of the race. Once again, there will be 1 point to be gleaned for the first rider over the top. Okay, the head of the race is 1.5 minutes lead on the peloton. The peloton is riding hard. Stay well placed. Självklart. The next 2 climbs are classified as 4th category. There is only 1 point to be had at the top of each. Yes. Nu är vi snart ikapp. Jag skiter i det. Så bra. 30 seconds lead for the head of the race. Nej, men vad fan. Jag kanske inte vill dö nu va. Watch the demeanor of the other sprinters to know when to launch your sprint. If you start too soon, you will be unable to continue your effort to the line. If you start too late, you will not have time to work your way to the front. Nej, jag vet. De som är framför mig nu, de är... Ser de här gröna? Det är inte stort från det. De är betydligt mycket bättre än vad jag är. Än så länge. Och då trampar jag mig hela vägen upp. Och då är vi iväg! Och här kommer vi. Så är Watch out. Ja, men... Jag förstår att det är lite så... Att jag inte har någon energi på det, ja. För att jag sprintar i.
Det ser ut som We popcorn. Jag really vet inte om ni har messed det. up this stage. Nej. We were aiming for a stage win. Ja. Nu får vi tänka så Hi här. guys. Man får ju göra det bästa av situationen. Och just nu är det bara köra. Ackerman. Han låter tysk. Eftersom han är tysk. Där är min. Här gick upp 2 platser. Hello, cycling fans everywhere. This stage looks to be tailored for the sprinters. However, they'll have to be careful on the final stretch inside Switzerland. The road leading to the finishing line is neither totally flat nor completely straight. Positioning will be key in order to produce one's effort at the right moment and celebrate a Helvetian victory. The breakaway is widening the gap, but there's nobody who's a threat to the overall standings. Nej. Vi är 52 sekunder efter ledande. Jag har ju sett den nästkommande stagen plus nästa är ju 2 mountain. Så jag kommer ju inte vara placerad topp där, men inte i början. The breakaway is widening the gap, Gör but de there's verkligen? nobody who's a threat to the overall standings. Gör de verkligen det? För nu bara flyger vi fram. The gap is increasing. We don't need to ride for now. There's nobody dangerous for us in the breakaway. Nej, jag förstår det. The breakaway is upping the tempo at the head of the race. Ja, It doesn't intend to be caught up that easily. nej. The breakaway is losing ground. Men vi håller ju på fortfarande cykla av de första. Nu är det inte långt kvar innan målet kommer. Det är bara 10 mil kvar. Då går man in i mål. Sen när man blir bättre på mountain, då kommer man inte ligga där framme som jag gör nu. The breakaway is losing ground. The head of the race is 3 kilometers from the intermediate sprint. Det är bra. Perfekt. At the front of the race, it's time to pick up something to eat. Time difference between the peloton and the jag håller mig breakaway is här nu. steady. The riders up front still have something left. They're upping the pace to try to hold out till the end. Jag behöver inte göra någonting. Man ska bara låta de andra göra. I grovjobbet. The breakaway is holding off the peloton, but it's going to be difficult. Looks like the breakaway still has some gas left. It's still able to widen the gap. The head of the race has 1.5 minutes lead on the peloton. Jesus. The next climb is classified as 4th category. Jag är borta. That means 1 point to be earned. For the first rider to the top. Så. Förutom dig. 30 seconds lead for the head of the race. Nu är det inte långt kvar. During the sprint, try to stick to the wheel in front for as long as possible to take it. Det är bra att knuffa ut mig i den.
Ingen He's tvekan. accelerating. Du ser, det här gillar inte jag. Nu blir man ju trängd. Då kommer man inte komma förbi någon. Om man inte är snabbare uppför. The red pennant for the peloton. Om man inte är snabbare uppför då. Ja, Watch out. så You're ja. not going to be able to attack for much longer. Nej, men jag gjorde det rätta. Ta en kuvette för laget. För då kommer de här. Så. Vi vann den. He is. Och det gör mig glad framför 10 sekunder. Well done, lads. Congratulations. Så han tog in ganska mycket ändå. Och jag är 8 minuter bakom. Hi, guys. Det är skitbra. Nej. Det blev inte bättre den här gången heller. Du kommer ihåg, se, det jobbigaste berget. Sen kommer det en 2 och sen har du utföråkning där. Och sen hade du en HC i slutet va? För jag förstår. Ja, du ser. Good morning, ladies and 940 gentlemen. platser. With a double dose of the Alpe d'Huez on the menu, this promises to be an intense and exciting stage. Det är bra att det går ner för direkt. Fel knapp. The early part of the stage is relatively easy going, but the final portion, with 2 ascents of the Alpe d'Huez, could do some damage. Good Nej, luck, guys. alltså jag fattar inte. Jag åker... Kom igen, trampa. Nej. Det är det här jag menar. Du åker bakom en. Och du kommer aldrig komma förbi dem för de bara jag ska söndags åka här. Ja, men tänk om jag vill komma ikapp dem i fram nu då. Kommer inte jag då? För nu har jag tappat. Ja, man blir 1 lite minute for the frustrerad. breakaway. It's looking good. Försöker bara komma ikapp dem va. Team is at full throttle. They have no one at the front. Nu är jag ikapp här. Hej, okej. Counter-attack inside the peloton. For the moment, any breakaway has drawn a blank. Trevligt. There's an acceleration. Och där tar vi hosan. Jag vet inte om det är för många i den här gruppen. They're riding hard behind. This isn't the moment to relax. Det är bra. Upp med den igen. It's looking good.
You've got more than a minute's lead on the peloton. Ja, det här är ju inte alls The bra. front of the race is approaching the Col d'Orme. After climbing 5 kilometers, followed by the descent, the riders will attack the intermediate sprint on the first ascent of the Alpe d'Huez. A young Det här är bara en puncher who tvåa. still lacks a bit of experience at the top level. The peloton is starting to ride behind you. It looks like he doesn't want yet another rider at the head of the race. Nej, jag förstår nästan det. Walter, ja. Walter White. He's a good puncher. You must keep a close eye on him on short climbs. The yellow jersey is 1 minute 30 away. Nu är jag i sist här. The breakaway is increasing its lead over the yellow jersey, but there's no worry as it contains no big guns for the overall standings. Jag kommer inte in här med. Jaha. Så, ja, bra, bra, You bra. must constantly try to shelter from the wind so as not to consume energy. This is what allows a rider to edge clear at the end of the race. Gucci! Jag kommer här, jag kommer! Ta den! You've won the intermediate sprint. Det är Well inte på done. closest, fuck. Ja. Som ni ser här så är det... Steep. Tar vi honom? The head of the race has 1.5 minutes lead on the yellow jersey. The gap with the yellow jersey is melting away. The escapees will have difficulties going all the way to the finish. On this first passage, the riders will turn right towards the Col de Sarenne instead of heading towards the finishing line. Så. There's a big time gap with the breakaway, but it's not our concern. We are interested in the overall standings, not the stage. Jag vet. It's a long and technical descent, so the riders must stay focused. The leader of the general classification does Nu får not du mitt. Se necessarily have hur to långt ner vi attack. ska. Depending on his lead, he can simply follow attacks and counter at the very end of the stage. Skriva upp lite här. Tappa inte för mycket nu. Here we go for climb number 2. This time the riders will go to the Alpe d'Huez summit, which means 13.8 kilometers at 8.1%. The advance of the lead group should be enough to carry it to the end. I want you to ride his tracks. He's dangerous for the overall standings. Du är... Nu kommer vi ikapp deras grupp här. You're not doing your share of the work. Nähä. So the others no longer Jag want to undrar, ride. vad håller jag på med Anyway, här? we're into the final kilometers. We can forget any ideas of cooperation. We're provisional leaders. Come on, keep at it. Så. Jag är 17 sekunder före honom, eller efter honom då. 3 kilometers for the lead rider.
His pursuers have not given up hope. Nej, kör. Try to manage things so that you don't blow up before the line. Reduce speed, Bra! otherwise you'll hit the wall. Så jädra gött, va? Om hade det varit min gubbe där, då hade jag ju fått... Då hade jag fått en sån här vinn. Man ska vinna 5 stager och sån här. Som en HC. Och så ska du komma i mål först. Du ska vinna helt enkelt. Och du ska passera HCn först. 2 först. 1 först. Ladies and gentlemen, Så ja, så tar vi över ledningen där. well done, lads. Tack. Congratulations. Kom ihåg. Det är en kvar. It's the final stage. Exakt. Done. Och det kan vara den tuffaste. Se ettan där. Kommer jag över först där. Som jag inte tror att jag kommer. Vi får se. Vi kör min gubbe först. Och så får vi se hur långt han orkar. Han är på 52 Hello, plats. cycling fans everywhere. This final stage Han tog promises in to så be himla mycket då. restless. With its short format over irregular terrain, riders who are still vying for the general classification have got an ideal setting to go on to the attack. Så, det här. Ja, knuffa ut mig. Men kan du flytta på det så man kanske har en möjlighet att åka om? Får jag väl göra så här då? Guys, the first 50 kilometers are ideal for breakaways. Then the battle for the GC could hot up, given that it's a short stage. Don't go to sleep. Försöka hålla dem. The first difficulty of the day is classified as second category. The riders will share 5, 3, 2 and 1 point. Hur många towards the är vi i den här dot slungan eller? Keep an eye on him. He's the best climber in the breakaway. Nu. Kunde ha vunnit den där. Hur kom du först? Undrar jag. The next King of the Mountains summit is ranked as a third category. Only the first 2 riders over the top will score points towards the best climber classification. Jag börjar lite innan. Jag kommer inte innan då. Så vi gör det. Jag är fortfarande med i gruppen. Då får ni köra så fort som fan. The next climb is classified as third category. There will be 2 and 1 point available towards the polka dot jersey. Perfekt. The next difficulty is also classified as third category.
The first 2 to the top score 2 and 1 point towards the polka dot jersey. Det är bra. Ta det lugnt ner. Återhämta dig, men nej. Det är det som är problemet i början. För nu kommer jag dö här. Session of short climbs which are conducive to attacks. Så, nu är han bra här. The favourites will have to remain up front to avoid being trapped. Nej, nu ska vi köra all in här. There will be 10 points to be earned for the mountain standings at the summit of Mont Revard. Jävlar först. Nu är det bara ta in, va? Ta in. Och nu kan vi ta det lite lugnt här. The intermediate sprint is approaching, but there is little chance that the candidates for the green jersey will be able to score points at this stage of the race. The riders are on to the final climb. The favourites will have to be well placed at the foot because right away there are sections more than percent. The slightest deficit could already prove fatal. Hur länge jag är kvar? Kör lite till va? Right. Perfekt. Så enkelt var det för honom att vinna. Det är perfekt. Då får vi göra det. Vi kommer nog inte samtidigt. Ja, det gör jag. När det är bara... Ja, jag kommer föra honom. Det är nog nu är det de sista som ska in då. Kom igen, in med. In med. Kom igen, in med. Så. This stage is his. He's in. He tops weekend. Han tar alltihop. Han tar allt. Well done, lads. Congratulations to you. We were amongst the out... Vi är på 15 plats slutar vi på. Ser ni? Recovery. Perfekt. Den är jävligt bra. Och nu är de här då. Det går ganska fort de här. Och det är pokal som talar. I samma berg. I början är det bara en kulle. Sen blir det berg, kulle, berg. Det är samma kulle fortfarande genom allt. Men det blir inte när man kommer till den. Så då vinner det en kocka som jag kallar dem nu. Vart kommer vi? Vi kommer här. Och här har ni teamet jag har då. Men vi får se vad som händer nästa gång då.
Tryck gärna att prenumerera, kommer till oss, så syns vi ett helt nytt avsnitt på min kanal imorgon. Ha det bäst nu. Hej!